stämmer. Känns det bra? Du faktiskt rankades på 25:e plats i tidningen Dagens Samhälle som en av Sveriges mest synliga akademiker, eller en mest inflytelserika synliga. Jag tror att de använde beteckningen mäktiga faktiskt. Mäktiga. Ja. Ja. Tack. Jag jobbar alltså på den statsvetenskapliga institutionen och precis som Ulrika sa så är ett av mina forskningsområden politiska partier. Ett annat är EU-politik. Och det jag ska prata om nu, det bygger helt och hållet på mina personliga erfarenheter. Det är mina reflektioner kring hur det är att medverka i media. Kanske kan det ändå ge er möjliga tips eller tankar när ni själva ska fundera över hur och om ni vill medverka i media. Den lilla dagordningen är följande. Jag kommer först att prata om synen på journalistiskt arbete och villigheten att medverka. För det är förstås centralt att akademiker vill vara med i media och föra ut sina forskningsresultat och prata med journalister. Detta beror på bakgrund och erfarenheter som jag kommer in på. Det är inte helt oviktigt vad säger kollegorna. Hur är synen på media och mediemedverkan bland kollegorna? En viktig sak som debatteras hett just nu bland statsvetare, det är vad vi egentligen bör uttala oss om. Och det ska jag också ta upp. Sist, några reflektioner kring det här med kvinnliga och manliga forskare i media. Där det finns olika, både bra och dåliga sidor kanske med att vara kvinnlig forskare i media. Jag återkommer till det så småningom. Först alltså synen på journalistiskt arbete och villigheten att medverka. Jag medverkar ganska ofta i media. Jag sysslar som sagt med politiska partier och journalister hör ofta av sig och vill ha kommentarer om olika partipolitiska skeenden. På vägen hit så ringde jag en journalist och undrade om jag skulle följa budgetdebatten idag. Igår var det en journalist som ringde och hade frågor kring EU-valet och de olika partiernas syn på EU. Det går i väldiga vågor det där. Vissa dagar så kan det ringa flera journalister och vissa perioder så kan det gå ganska långt emellan de här samtalen. Utöver att jag blir kontaktad av media så skriver jag själv en krönika varannan vecka i tre lokala skånska tidningar. Och det leder in då på den här första punkten som jag tänkte ta upp, bakgrund och erfarenhet och betydelsen av det för villigheten att vilja vara med i media. Och här är jag då inte representativ för statsvetare överlag. Jag har själv gått på journalisthögskolan i Göteborg. Jag har arbetat några år som journalist. Och det tror jag spelar en väldigt stor roll för min syn på media och min villighet att medverka. Jag har själv varit den som desperat har jagat runt efter personer som kan uttala sig om en fråga med en deadline flåsande i nacken. Så jag känner till journalisternas förutsättningar. Och det gör mig säkert mer benägen att vilja prata med journalister och ta mig tid att prata med dem. Sen betyder inte det alltid att det slutar med att jag medverkar. Det kan också vara så att jag hänvisar vidare till andra kollegor och det är något som jag också kommer in på senare. Det finns kollegor som har en liknande inställning som jag när det gäller tredje uppgiften, det vill säga ganska entusiastiska inför denna uppgift och som medverkar mycket i media också. Utan att de har någon journalistisk bakgrund, så det är ju inget måste på något sätt. Det finns också kollegor som då har en betydligt mer avvaktande inställning som ser lite skeptiskt på det här med att medverka i media. Och det kan ju då bero på dåliga erfarenheter i det förflutna. Cecilia nämnde det här exemplet med en journalist som ni ville skulle medverka som var väldigt tveksam och där uppdraget i första hand var att få honom att känna förtroende för att vilja vara med. Har man varit med i något sammanhang och känner att man har blivit fel återgiven, de har helt förvrängt det man ville säga, då är man kanske inte så sugen på att vara med igen. Eller som en kollega nyligen tog sig väldigt mycket tid med en journalist och pratade om sin forskning. Och sen slutade med att hon inte alls syntes i den här artikeln utan det var några snabba pratminus från andra forskare. Det är ju inte heller så kul när man verkligen då har tagit sig tid och försökt hjälpa till. Och dessutom själv verkligen forskar om det ämne som det handlar om.
En del kan också se journalister som kanske lite oseriösa. De är ute efter snabba pratminor så de är inte så intresserade av att sätta sig in i sammanhangen. Och inom samhällsvetenskaplig forskning så är det ju ofta nyanser. Det är inte svart eller vitt, det finns många nyanser. Och journalisterna har kanske inte alltid tid att lyssna på alla dessa nyanser. Och här är då frågan, är vi bra eller dåliga på att förenkla? Jag tror att det finns forskare som är både och. Det finns många forskare som är bra på att förenkla och sammanfatta sin forskning. Det finns andra som inte är så bra på det. Det spelar alltså roll. Nästa punkt då är, vad säger kollegorna när man medverkar i media? Min egen institution har jag märkt en ganska stor förändring på. Jag började som doktorand för 14 år sedan. Idag är det ganska många av mina kollegor som är aktiva i media, mer eller mindre. Och det är en ganska positiv syn generellt på att medverka i media. Och här tror jag att det har spelat roll att vi på vår första sida, vår webbmaster, har puffat för när folk är med i media så står det. Precis som när folk har gett ut nya vetenskapliga artiklar eller är med och håller offentliga föreläsningar så står det på första sidan. Vilket lite grann kanske avdramatiserar det hela. Man ser, jag har, nu, har den kollegan varit med och pratat och den har uttalat sig i den här tidningen. Och då kanske det inte känns så stort eller farligt att själv vara med. Det tror jag spelar roll. Så dels har vi då den institutionella kulturen, alltså hur det ser ut på den egna institutionen. Det spelar absolut roll. Sen spelar det också roll det jag kallar det större forskarsamhällets syn. Och här begränsar jag mig då förstås till statsvetare. Vad säger andra statsvetare på andra universitet? Hur ser de på de statsvetare som är mycket med i media? Och det för mig då över på nästa punkt, det här med hur andra statsvetare vid andra lärosäten ser på ens medverkan. Givetvis de egna kollegorna också. Det pågår just nu en ganska intensiv debatt, inte minst i sociala medier, mellan statsvetare om vad vi egentligen bör uttala oss om. Vissa menar att vi ska hålla väldigt strikt vid det vi själva forskar om, medan andra menar att det faktiskt är okej att även uttala sig om sånt som vi inte direkt själva forskar om. Och det kan sammanfattas i den här figuren. I det mörkblå området så är då den egna forskningsfokusen. I mitt fall skulle man kunna säga att här finns det socialdemokratiska partiets interna EU-debatt, Centerpartiets idéhistoriska och partistrategiska utveckling. Betyder det att jag då bara ska uttala mig om precis de här sakerna? De som har den mest extrema ståndpunkten tycker att det här ska jag begränsa mig till. Det ljusblå området är då vad jag kallar här en kärnkompetens. Alltså även om jag inte forskar om Kristdemokraterna eller Moderaterna till exempel, så har jag så pass mycket på fötterna när det gäller forskning om partipolitik att jag ofta också kan uttala mig om saker som har med de här partierna att göra. Det vill säga, angränsande forskningsområden. Jag kan falla tillbaka på andras forskning, jag kan relatera det till min egen forskning även om jag inte själv specifikt forskar om det. Och här är då min synpunkt att det är okej att uttala sig om detta också. Sen är det ju så att vi som jobbar på universitet ofta undervisar och det är långt ifrån alltid som vi undervisar om precis det som vi också forskar om. Man kan få undervisa om ganska annorlunda saker ibland. Till exempel undervisade jag i flera år på en kurs som handlade om, den kursen heter Makt och förvaltning. Jag har en kollega här som känner igen det som också undervisat på den. Och där var en av aspekterna förhållandet mellan politiker och tjänstemän. Då är ju inte det exakt mitt forskningsområde. Men givetvis det här med politiker, partier och kopplingen till tjänstemän, det angränsar till det jag håller på med. Så vi har också en generell kompetens som gör att vi faktiskt kan uttala oss, inte bara om det vi själva forskar om, är min syn på det hela. Det viktigaste är att man har ett vetenskapligt förhållningssätt. Man kan hänvisa till forskning, även om inte det är den egna, så kan jag hänvisa till andras forskning. Jag kan säga till journalisten också att det här kan inte jag belägga med forskning. Det kan kallas kanske en kvalificerad spekulation. Utifrån det jag kan så kan man göra det här antagandet. Detta kan vara en möjlig förklaring. Men jag har inga egna forskningsresultat som visar det. Och givetvis, och det kommer jag till nu, det är ju inte så att man själv måste medverka hela tiden. Utan
känner jag att det här är något som ligger utanför min kompetens, eller även om det ligger inom ett område som jag kan ganska bra, finns det någon som kan det ännu bättre, ja då hänvisar jag vidare till den kollegan. Och här upplever jag ibland att det finns ett problem, för att journalisten kan då bli väldigt glad när den äntligen har fått en statsvetare på kroken. Till exempel, jag var föräldraledig vid ett tillfälle, alla statsvetare i Sverige nästan var på konferens, och helt plötsligt så svarar jag i telefon, för jag var inte på konferensen. Då blir den journalisten inte sådär jättesugen på att ringa vidare. Jag säger, jo men jag har en kollega som forskar om Kristdemokraterna, han kan det här mycket bättre. Då var journalisten kanske inte jättesugen på att försöka ringa vidare, eftersom den hade ringt 20 samtal innan utan att någon svarade. Och det är ett litet problem, och det får man liksom, ibland får man vara lite hård och säga att nej, du får faktiskt ringa vidare. Så att det här är som sagt en väldigt het och pågående debatt, och inte minst med anledning av det här supervalåret, att vi har både Europaparlamentsval och riksdagsval i år. Och statsvetare syns mycket i media, och det ska jag komma till nu. Punkten här, för mycket statsvetare i media. Ulrika nämnde den här mycket ovetenskapliga undersökningen där man då rankade, jag vet inte om det var 50 eller 100 akademiker på en lista, vilka är mest, vilka är de mäktigaste akademikerna. Och en del statsvetare tycker då att vi bör hålla lite lägre profil. De som kanske tycker att sådana som jag syns för mycket i media. Det går inflation i statsvetare, och en del menar att det är ett problem, det är för mycket statsvetare. Jag tycker inte att det är ett problem att det är för mycket statsvetare. Däremot så är det ett problem kanske att inte forskare från andra discipliner syns mer. Det finns angränsande discipliner som kan tillföra väldigt mycket spännande när det gäller politik, till exempel psykologer. Och kanske det är ett problem då att inte de syns mer. Och det är ju också då journalisterna kanske som ska tänka på att man också kan ringa angränsande discipliners forskare, inte bara statsvetare. Innan jag slutar mitt korta föredrag här, så några väldigt personliga reflektioner när det gäller det här med kvinnliga och manliga forskare i media. En aspekt är det här med att ibland så blir man uppringd av en journalist, och så säger man kanske, ja, du borde ringa den här kollegan för att han forskar faktiskt om precis det du är ute efter. Och då får man ibland höra, ja men vi har så mycket gubbar med. Det kunde vara kul om vi hade en kvinnlig forskare. Och det är lite dubbelt det där, för att jag tycker det är väldigt positivt att media strävar efter att försöka skapa någon slags balans när det gäller vem som uttalar sig, män och kvinnor. Känner jag att jag har rätt kompetens för att uttala mig, så uttalar jag mig gärna, även om jag kan misstänka att det beror på att jag är kvinna som de har ringt mig. Men givetvis är det ju inte så att man ska gå med på att vara med i ett program eller ställa upp för en tidning bara för att de andra tre som har blivit intervjuade är gubbar. Det är faktiskt ofta så de säger. Så att här är en grej som man lite grann får tänka på. Sen har vi då en mindre trevlig aspekt. Det är kommentarer av lilla gumman-typen när man blir ifrågasatt för att man är en kvinnlig forskare. Ens kompetens ifrågasätts. Och här har jag själv gjort en helt ovetenskaplig undersökning. Jag har pratat med manliga kollegor som syns mycket i media. Och utifrån denna ovetenskapliga undersökning så har jag kommit fram till att de ifrågasätts i princip aldrig för sin kompetens. Folk kan reta upp sig på dem av olika aspekter, de har sagt någonting, men man ifrågasätter inte deras kompetens. Och när man då får e-mail eller blir kontaktad, det jag själv har varit med om, då är det inte den upprättade allmänheten, utan det kan vara personer med en viss ställning i ett parti eller i en kommun. En närbelägen kommun här var mycket upprörd när jag hade uttalat mig om en sak som jag forskningsmässigt hade väl på fötter om. Och då kan man få de här nedvärderande mejlen som, köp en grundbok i statsvetenskap, läs en grundbok i statsvetenskap, för du kan ju ingenting om det här. Det är ju ingenting som man kanske behöver fästa sig vid, men det kan vara ganska tids- och energikonsumerande. Jag har varit med om att man då har kontaktat min chef och bett honom säga åt mig att inte uttala mig i media, eftersom jag framställde deras kommun i så ofördelaktig dagar. Och det är ju förstås nonsens som man får bortse från, men det är ändå lite energikonsumerande. I alla fall blir jag själv ganska uppretad på sådana saker. Men
där känner jag att här finns faktiskt en viss skillnad mellan att vara kvinnlig forskare och manlig forskare, som kan vara intressant att fundera över, och kanske någon av oss kan göra en vetenskaplig undersökning av det också. Det var mina personliga reflektioner. Jag kommer också finnas här sen om man vill ställa frågor då. Så går det bra. Eller nu. Ja, vi har fått några frågor här. Passa på att ställa frågan medan Cissi springer. Jag har sett den här debatten som har varit på bland annat den här bloggen Politologen. Just det. Är det hämmande för er statsvetare som är mycket mer? Det är väldigt bra att vi har debatten. Mm. Och jag tycker det är bra att man faktiskt får tänka efter också. Jag tycker absolut inte, som jag sa heller, att statsvetare ska svara på allting som har med politik att göra, utan att man ska försöka hålla sig till det man verkligen kan. Så jag tycker det är positivt att vi har debatten. Sen är vi förstås inte överens sinsemellan, men det är positivt att debatten finns. Mm. Hanna Holm, jag jobbar med forskningskommunikation här vid Lunds universitet. Jag undrar, det här som du säger, att du upplever att kvinnliga och manliga forskare har blivit olika bemötta i media. Tycker du också att det har fått till konsekvens att dina kvinnliga kollegor är mindre benägna att ställa upp med medierna och säga än dina manliga kollegor? Nej, jag tror att överlag att det inte spelar så stor roll för att vilja ställa upp. Men det är ändå en sak som har slagit mig liksom, över tid, att det finns en skillnad där. Jag upplever absolut inte bemötandet från journalister i sig. Det kan vara just det här att de kan säga att vi har så många män vi vill ha med än och kvinna också. Men det är liksom inte ett problem i sig, utan det är det här bemötandet, ifrågasättandet av kompetensen. Det är då, och som jag sa, i mitt fall då, så är det faktiskt inte ens allmänheten, utan det är folk som har varit inblandade, folk som det gäller, då vars kommun eller partier har uttalat sig om, som har kommit liksom med nedvärderande kommentarer om min kompetens för att jag har sagt saker som de inte har gillat. Men jag tror inte det påverkar benägenheten i någon större utsträckning. Och jag har många kvinnliga forskare bara på min institution som uttalar sig mycket i media. Tack så mycket.